idag ska vi köra... Vad ska vi köra idag? Köra gömma. På min gård. Och vi kommer ha tid. De har 5 minuter på sig att gömma sig. Jag kommer åka iväg med fyrhjulingen som ni ser. Så de kommer filma med sina mobiler. Så ni kommer få hänga med dem också. Så... Är det ett straff på det här sen? Så... Vi kör! Vi sätter igång... 1, 2, 3! Nu har ni 5 minuter på er! Så, nu är jag här uppe i skogen. Nu har de 3 minuter kvar. Jag kan visa 3 minuter kvar och gömma sig. Och jag tror Jocke kommer gömma sig på ett väldigt litet ställe, tror jag. Eftersom att han är rätt smal och spinkig. Johan, han är lite mer klurig han. Jag tror han kommer gömma sig på ett gafsat, hyfsat lätt sätt. Men ändå inte det första man letar på. Så att, ja, vi får se. Vi hoppar över till dem så får vi se. Ja. Fan ska vi gömma oss då? Laggården. Alvin kommer tro att jag typ är inne. Ah, fan, ja fan, ja. Du tar det bästa stället, det är klart som fan. Hallå! Öppna din bil! Jävla fan! Det dyker in! Johan! Vad fan! Oh. Jocke har lagt sig bagage på min bil då. Sitter jag här inne. Någon djur, lite djurhydda. Ja, vi valde ganska snabbt men det känns som ett skrej ställe att vara på. Lite trångt men hoppas ingen har skit här inne bara. Åh, det blir nog bra. Han kommer se mig direkt säkert. Gå fan inte att öppna heller. Här ligger jag. Yes. Så har man. Valde jag omställe väldigt snabbt. Lär säkert hitta mig direkt. Har inte gått 5 minuter än men... han kommer ju på vägen här ute va, så han... Chansen är att han på något sätt lyckas se mig direkt men... Ja, det är, man vill ju vara ute, man vill inte gömma sig inne, så vi får se vad som händer. Försöker täcka över lite med detta. Men vi får se. Jag kanske ryker direkt. Nu kör vi! Så, det är det bästa gömstället. Hör ni? Albin lär ju tro att jag typ är inne. Nu ska jag börja leta. Jag tror de är ute. Jag tror Johan är ute. Jag tror det. Jag tror de har gått till Lällstöga. Ser någon här inne? Nej. Verkar han inte så alltså. Ingen där. Här är det faktiskt den där uppe faktiskt. Det är inne tror jag. Vi kan kolla in. Vi bara kolla om skorna ligger här. Hör
han är inne och letar i huset. Känns som jag har ett bra ställe, men trollen kommer kolla i min bil, så känns som Jocke kanske har ett övertag. Jag går ju och se in här, men jag försöker täcka för lite. Sen så står det här lilla huset på en bit på sidan, så är frågan om han ens tänker på att titta här. Vi får se. Han kommer väl ut igen när han har kollat igenom där inne. Lite update så jag vet inte vart han är igen nu. Jag vågar inte kolla upp för han är säkert utanför. Eller så har han typ dragit in, jag vet inte. Vi kollar ute. Bye. Känns som att jag har varit ganska bra ställe. Det står ganska öppet egentligen. Men lite, ändå lite åt sidan. Så det kanske inte är något han tänker på. Och hålet är ju inte så mega stort precis. Han kanske underskattar min flexibilitet. Kan jag hoppas på det. Nu ska vi kolla i Johans bil. Jag tror han kan vara det. Inget där. Fan kan det vara? Okej, nu är han verkligen utanför. Det blir spännande det. Han gick precis runt huset. Så han gick precis förbi Jocke. Precis bredvid honom. Vart fan kan vi ha gömt sig? Här är vi fan där öppen ju. Men här. Nej, jag kanske har hjälp bara. Fan, inget här heller. Fan då. Här hit. Ska jag se vart de är nu. Kolla i den där. Ligger fan han där! Han har Johan i alla fall. Nu är det bara en kvar. Att jag tittade där först. Jag gick ju fan förbi det flera gånger nu. Ja, hur fan kom ni in i det lilla hörde? Jag tänkte att du ser mig säkert när du åker förbi, så jag lägger upp lite extra nu. Jag blir fast här. Ska du ha hjälp eller? Nej, det går bra. Här? Jag kommer halka mig. Åh, ja, min nacke. Hur fan fick du plats i det här lilla hörde? Ja, jag tänkte. Han ser väl mig. Säker. Det är jävla bra ställe.
utan mig för länge sedan. Men nu kör vi. Det kanske är det Jocke är, för du har säkert hjälpt honom. Låst bilen. Åh, jag står ju där! Åh, helvete. Jag fan kollar ju, jag kollar ju fan i bil alltså. Jag tittar i bilen, märkte du det? Nej. Jag var kollade i rutorna innan. Innan jag gick in. Nej. Jo. Ja, helvete. Vi kör Johans tur. Johan ska leta för så han lägger mig här. Du ska leta, så. Nu är det Johans tur. Jag och Jocke som ska göra med oss. Johan går iväg. Som ska börja räkna. Så 5 minuter börjar nu. Kör vi. Nej, Jocke. Jag tror jag ska in mig helst. Jag tror han aldrig kommer in hit. Ska jag? Tänkte jag ska mobilera om här. Nu kör vi. Run for the life. Hej hästar. Åh jävlar, nu blev det lite fränt vet du. Aj, en man. Vad är det här? Aj, där. Aj, fan. Åh, den jämt sig hit. Ja, hej, hej, hej. Jag är i stallet. Så, jävligt bra gömställe känner jag. Så... Så nu kör vi. Då står vi här. Jag tror inte han är så smart Johan att han tror att jag går igenom mig här. Ja, nu har jag väntat i 5 minuter så nu är det jag som ska leta. Och jag tror väl inte att någon har gömt sig i bilen igen. Men eftersom det är min bil så får jag väl säkra den först. Och så låser jag den sen, tänker jag. Så frågan är om de är ute. Eller om någon har gått in nu. Stick around så får vi se. Vi tar och säkrar först så att ingen är här igen. Vilket jag icke tror. Får vi se då. Jag tror ingen gömmer sig det. Jag gömde mig. Så här såg du ut prästen. Men det är väl bäst då. Du vill kolla. Nej, ingen där. Jag tänker att vi rör oss inåt. Ingen som svarar. Kanske inte än den här då. Jo, för sig. Tror inte att Albin skulle vilja gömma sig i sitt rum där han är så ofta. Men jag tycker jag har kikat igenom hela innedelen snart. Har du sett Albin och Jocke? Får gärna svara. Behöver inte stirra. Ja, jag har förvisso inte sett deras skor stå här inne. Men jag tänker att är de inne så är de kanske smarta och gömmer dem. Ja, vi går ut igen. Tomt där inne.
Nu kör vi. Rock and roll. Wow. Nu är han utanför mig. Tjena grabbar. Har ni gått någon förbi här? Har ni sett om någon gömt sig eller? Tjena grabbar, har det gått någon förbi här? Har ni sett om någon har gömt sig eller? Nej, svarar vi inte då. Räknas vi kanske till gården så vi kollar hela utkikstornet också. Nej, det var ingen. Sjuk nära att jag blir hittad nu alltså. Johan pratar med Helga. Och. Ja, vad tid det tog då. Ja fan, jag vet då på att leta. Men ja, jag ligger rätt gött här så. Vi får väl hänga med Johan ett tag till så. Wow. Salta! Jävlar! Jag vet inte fan vad alltså. Johan för fan rappar på ett hårdrätt. Vi går över här och så tittar vi lite grann för det är kallt. Vi måste röra oss för att hålla igång blodcirkulationen. Ah, det är så jävla kallt. Ja. Fan. Ja, det är fint vet. Jag har stått och pratat med hästar. Jag så hörde när du var där borta och bara. Jag tänkte det fan om att ja, någon står väl här och lyssnar. Jag letar lite men jag letar väl inte till hundar liksom. Nej. Lekstugan. Det är klart han är där inne. När jag ens kommer in. Du måste ju vara här. Kan inte vara med någon någonstans. Runnit dynorna, såklart. Hej! Och så var du där också. Jävla drygt du var då. Och var inte du där då? Ja, det är bäst åt dig det. Jag tror jag hörde ingen på faktiskt. Jo, det lär du ha gjort. Jag tror du var letad. Jag var inne nyss så jag kom ut igen. Jag var och letade bland hästar och så stod jag där och pratade och så hade Jocke hört mig. Så han bara, jag frågade hästarna om bara, har ni sett dem eller? Har du sett, hittat Jocke också eller? Ja, jag gjorde det nyss. Han tittade fram bakom huset. Men då kör vi att det är Jockes tur.